Är vi på gång eller? Absolut, två minuter så... 3 minuter kör. Ja, kul att vara tillbaka. Fan, hur har du haft det? Jo, för fan, det har varit... Men vänta, varit helt... Marcus, vänta. Jag tycker inte du ska säga så mycket mer nu faktiskt. Okej. Okay. Ta det lugnt på den. Men det har varit en resa va? Ni har varit på 4 orter, vi har hela slager tjosen. Jag har ju nästan varit på flera orter. Marcus, avata, det här kommer ju vända sig mot dig, jag vill bara så att du vet det. Förlåt, vända sig mot vem då? Ja, men du är ute efter någonting här och det är bättre att berätta vad du är ute efter. Då blir det lättare för Marcus att svara på frågor. Du kan inte bara komma här och ställa massa frågor. Bara... Ja, men jag vet att du är ute efter något. Säg det istället, för det här kommer vara ett nackdel för Marcus. Jag försöker kallprata inför sig. Ja, nej, men jag tror inte det. Berätta istället så blir det liksom ärligare. Hur, kan Marcus svara på det? Jag frågar hur han mår. Ja, men du var ute efter någonting. Berätta precis vad det är. Hej och varmt välkomna tillbaka till succéprogrammet Schulman Show. Och framförallt välkommen tillbaka till Marcus Larsson som är tillbaka efter 5 veckors slagerrapportering. Ja, jag har gjort det svåraste en reporter någonsin kan stå ut med. Ja. 5 veckor i slagerna. Du ser svårt sjuk ut, medtagen och väldigt dålig. Ja, det skulle du också göra om du har blivit utsatt för Björn Ranelid. Ja, men ni har haft en härlig grej tillsammans. Ja, vi har haft det jättebra. Hatar han det du? Nej, han har förlåtit mig. Han kom fram till dig efter finalen och sa, jag förlåter dig, ja, Marcus. Ja, precis. Och jag undrar, för vad då? Ja. Ja, men för det du har skrivit, jag förlåter dig. Jag är inte långsint. Verkligt. Men jag har förlåtit honom också, för hans låt. Har du så, det? Ja, så, det är, så vi är, har en väldigt sådär, kristen samvaro. Ja. Mm. Men det är skönt att vara tillbaka här. Det känns som att man har lämnat lite... Inget kan vara galnare än det. Nej, men jag förstår. Nej, men jag, och dina sådana här små ödlesmekningar du gör på. De är underbara. Ja, till och med dem är jag... Alltså, det är bra att sitta bredvid. Ja. Där har vi en ny röst i Schulman Show. Vi är väldigt glada för det. Vi har bjudit in dig nu i vad är det, ett halvårs tid. Du har vägrat att komma. Ja. Britta Zackari. Vi ger en applåd till Marcus var med på det. Ja. Äntligen är du här. Yes. Jag hade lite grejer jag skulle göra innan bara. Jag har förstått det. Det är inget personligt mot dig. Nej. Vad var det för grejer undrar man då? Varit i Afrika. De här byxorna är inte därifrån. Nej. Var är byxorna ifrån, undrar jag. Frälsningsarmen. Du har ändå valt dem. Alltså, jag säger så när jag idag, då tar jag på mig mina blombyxor. Och jag var lite orolig att våran gäst, eller våran... Bra. Ja. Bra. Och ta plats på en gång. Ja. Nej. Att det skulle råka på sig samma byxor, så vi är lite nervöst. Ja. När vi såg i sminkrummet att hen också skulle ha de här brallorna på sig. Men det klarade du undan. Ja, han är verkligen en sån kille, en batik-tjomme. Ja. Kommer nu. Hen. Jag sa hen för att liksom också inte avslöja. Ja, jag tänkte att du ville liksom hålla lite på det, men sen kom Marcus in det. Jag förstörde allt igen. Det är också inne med hen ju. Nöjesguiden, där du också jobbar, har ju ett hen-nummer där alla hon och han är ersatta med hen. En del säger att det är fånigt, bland annat jag, och andra säger att det är som fram... Det är fantastiskt. Att det är genialt. Ja, jag tycker framförallt att det blir så kul att de faktiskt skrev nöjesguide hen på liksom, gjorde om loggan. Det tycker jag var särskilt fånigt. Dumt. Och, ja. Ja, exakt. För att det blev väldigt kul tycker jag. Och sen tycker jag att det är en rolig grej. Ja, men det är i alla fall spännande. Mm. Det som stör mig lite är att människorna bakom nöjesguiden är så otroligt förtjusta i det här greppet. Att de berättar om det lite för mycket. Det hade varit coolt att bara, varsågod, här är hennumret. Och inte babbla om det i vänner socialt medier som finns. Fast nu har vi suttit och pratat om nöjesguidens hennummer i så här 3 minuter i Schulman Show. Låt oss därför avbryta detta. Jag tycker vi lägger in och tar in dagens gäst. Som det känns ändå så här stort att ha dem här. Han är en intressant person måste man säga. Ja. På massor med plan. Lite overklig nästan. Overklig, som en seriefigur. Jag har skrivit en text om honom och jag ska läsa upp den nu. Du är författare, politiker eller möjligen ex-politiker. Din särställning i svensk politik är unik. När Sveriges största parti stod utan partiledare ville de flesta svenskar att du skulle ta rollen. Det säger något om din magnifika popularitet i det här landet. Du är en magnetisk människa. Ditt sneda leende. Räven bakom ditt öra. Djävulen på din axel. Bestämdheten i blicken som säger att du vill fred men räds inte krig. Välkommen till Schulman Show, Thomas Bodström. Välkommen. Det kommer ta ett
ta tag. Jag ska berätta att Thomas haltar in. Ja. Därför att koppla in det först så vi hör vad du säger. Därför att du har genomgått en operation för någonting som har hänt i din häl. Vad har hänt? Därför att jag inte slutar spela fotboll när alla andra säger till mig att göra det. Aha. Och det gör att efter 40 år så var jag tvungen att operera foten. Och det är inte riktigt läkt. Jag har ont nu? Ja. Så går du på sån här... Men jag har aldrig gjort ont i mina fötter och knäna och sånt. Men nu gör det extra ont. Men går du på morfin eller sån här kul? Nej, jag klarar mig på lite Alvedon. Men jag var uppe och åkte skidor och då kunde jag bara åka vänstersvängar. Och det finns inga backar som bara klarar, har vänstersvängar. Så att då fick jag hyra snöskoter istället. Ja. Är du nöjd med texten om det? Var en... Jag tänkte först så här. Först blev jag lite rörd eftersom jag är så fåfäng. Och så kände jag så här, nu försöker du få övertaget. Och det fick du på något sätt också. Man blir liksom lite defensiv när man hör såna här texter. Men det är inte meningen att du ska bli defensiv. Nej, jag vet, men det är liksom, du tog kommando där på ett bra sätt. Ja. Det var skickligt. Okay, du menar att, därför att det var liksom så mycket om mig så att då måste jag tänka efter så här, det stämmer inte och så där. Och då kom man lite så här underläge. Men nu är du inne på liksom så här Alex taktik som programledare. Mm. Så du går in väldigt tekniskt. Och det känns som ja, men jag är jurist. Och då, du är väldigt då, bra liksom, på sånt. Nej, men jag är jurist och då försöker man fånga in liksom nyanserna. Och men det var bra gjort. Det var skickligt. Det finns ju... det är så där bra egentligen, men skit. Men det är ju ändå, det här är ändå helt sant att som enormt många människor i Sverige vill att du skulle ta över hela sossepartiet trots att du inte ens är aktiv politiker. Ja, men det är en sjuk grej. Ja, men det är det som är grejen. Om man inte vill så blir man alltid mer populär. Om jag skulle från början sagt så här, jag vill vara partiledare, då hade jag inte alls fått lika höga siffror, tror jag. Det är som när man raggar, att spela svårfångad. Hard to get, det är precis. Kärlek och politik. Så alltså inom politiken. Det är precis samma sak. Intressant, jag blir lite besviken på det är, politiken. Alltså med Margot Wallström, som också säger nej. Hon var ju långt nej, men hon har också gett öga oftast den som har högst. Och det är vitvårt att säga nej. De andra säger ja och jag vet inte, du är inte rätt person och sånt där. Mm. Vem fan vill vara partiordförande för Socialdemokraterna? Ja, Stefan Löfven. Ja, men. Det är ganska många som vill det, men det finns en kultur där man ska säga nej. Okay. Eller kanske och så vidare. Ja, ja. Och det är ju väldigt märkligt tycker jag, om man ska övertyga 2,5 miljoner människor att rösta på en som bästa kandidat. Men det var mycket geggigt där taget med Mona och så här, du tog henne försvar, du skrev den här boken och du gick emot Juholt som attackerade dig vildsint ju. Ja, det var lite orutinerat av honom ska jag säga. Det var... Alltså Kvällstina hetsade honom innan han läst boken. Mm. Jag hade ingenting liksom mot Håkan Juholt. Jag känner inte Håkan Juholt. Däremot så trodde jag att det inte skulle bli särskilt bra av det skälet. Bland annat att han hade redan fiender från början. Mm. Och det brukar inte vara bra. Det är svårt nog att ha politiska fiender än om man har i egna ledet. Och det får man ju säga att det var ju... Så blev det ju också. Varför? Och det var ju inte ensam om att tro det. Men när jag skrev det i min bok så var det ju inte mening egentligen rikta kritik mot honom, utan det var ju valberedningen som hade valt honom. Mm. Men personen hade ingenting emot honom. Men det visar lite hans orutin då, att han gick igång när Kvällstidningen började hetsa om det här. Så att han var ute och kritiserade den boken innan han läste den. Sen var det någon som hade läst den och då gick han och köpte den i Almedalen. Och båda gångerna fick jag massor av publicitet. Så att han borde ha fått provision på boken. Vad skulle du gjort om du var sittande justitieminister och någon gammal avdankad, förlåt nu Thomas, som var till meningen, sosse skrev en bok som kastade skit på dig. Hur skulle du agerat? Att till att börja med skulle jag läsa vad det stod om mig. Det är liksom ganska bra utgångspunkt. Det gjorde inte jag. Eller så skulle jag låta någon annan kanske, eller be om något, skulle läsa om det. Ja. Sen är det faktiskt så att det bästa sättet, om nu någon ska fråga, det är att inte kommentera. Ja. Därför att du bara lyfter upp den som har skrivit det. Det är ju det bästa som finns för den som har skrivit skit. Mm. Men nu var det inte så i det här fallet. Men om det är någon som skriver, då ska man bara ignorera och säga inga kommentarer. Då står man liksom över det där. Inte bara ge igen och säga han är mycket värre och han har gjort sig så. Mm. Det är precis vad den författaren vill. Jag är hysteriskt fascinerad av det, Thomas. Jag har varit det länge, ända sedan du spelade AIK för övrigt. Men framförallt nu på senare tid, senaste åren. Jag minns att jag träffade dig i en radiostudio en gång. Det minns inte du kanske, men jag var med Mix med Paul. Ja. Och då så kom han in med sina livvakter. Och då skulle han fiska på eftermiddagen. Så då var livvakterna tvungna att ta på sig fiskarkläder också, för de ska smälta in. Jag tror inte jag ska fiska, men okej. Okay. Något skulle jag göra. Ja, då måste byta kläder. Ja, alltså du hade på dig kakiuniform eller någonting. Jag hade på massor med fickor i väster. Ja. Då hade de också det, men det var ju så. Ja, de var tvungna. De frågade ju ofta så här, om man skulle gå ut eller vad man skulle göra, hur de skulle liksom klä sig. Ja.
Och ibland funkar det för dem, ibland funkar det inte. Ofta i början, då klädde de upp sig väldigt snyggt när vi skulle gå, om man skulle gå på krogen eller någonting, medan jag alltid kom i jeans och tröja och sådär. Ja. När vi var på gaygalan så kom de helt snett. De blev otroligt populära. Vad hade Säpo på sig på gaygalan? Jag kommer ihåg att de tyckte att det var jobbigt med all uppvaktning. Ja. Det var så tajta vita linnen. Ja, det var liksom något sånt, va? De tog sitt jobb på allvar. När vi skulle åka hem då var de alldeles tagna så här. Och stod så här vid ett ställe så stod liksom vid grönt ljus. Jag fick säga så här, du, det är grönt, du kan nog köra nu. Gaygalan knäckte sig på. Jag tror inte de var i sin absolut bästa form. Då vet de hur jag har det på Melodifestivalen. Ja. Vad skulle du säga, Thomas, om din livvakt kom i Brittas byxor? Till, du har utskottsdag. Ja, men liksom. Det är inte helt olikt. De är jättefina. Men alltså, jag tycker verkligen att civilklädda poliser, det är typ det roligaste som finns när de ska på så här Uppsala reggae-festival och ta på sig en så här, liksom, tröja med batik och liksom, en liten hack i handen. Ja. Och så ser man, alltså, det är ju hela deras hållning och allting ser ju väldigt... Liksom... Jag håller med om att det funkar sällan när livvakterna ska klä sig så. Däremot infiltratörer, de skulle ni inte kunna se, det kan jag lova er. Men finns de är sådana... helt alltså, finns de i Sverige? Ja, absolut. Alltså de som är knarkliga och så på spår, då skulle ni aldrig kunna gissa. Men är det lagligt? Ja, det är absolut lagligt. Absolut. Det såg Thomas till på sin tid. Det är klart, det är för att komma nära liksom, knarkliga. Då skulle du aldrig kunna gissa på polis. De gör det jätteskickligt. Men en sak som jag funderar på, när du som vanlig medborgare idag utsätter dig för världen, som du gör ju dagligen, kan du ibland tänka så här, det här har jag ordnat med, det här är min förtjänst? Ja, fast man tänker ju mer så här, det där kunde jag gjort bättre faktiskt, ärligt talat, så är det ju så, hela livet är ju så att det är ju ett problem i livet tycker jag, att man grämer sig för motgångar mer än man gläds åt det man har gjort bra. Fast det är ju ödmjukt. Det är inte för att vara ödmjuk, utan det är ju för att det är lite av... Ja, alltså det är ju inget bra. Det vore bättre att vara tvärtom. Man kunde säg nu en bra sak då tänkte du inte så att men det här var ju synd att jag inte kunde liksom, jobbat lite extra sent den där kvällen. Nej, men jag kunde till exempel ha gjort mycket mer när det gäller mot ekonomisk brottslighet. Där var jag inte bra. Jag kunde reformera polisen mer än jag gjorde. Ja. Det kan jag rätta mig på nu. Vi var liksom nära att göra det vi gjorde med alla. Och det är liksom något som man fortfarande pratar om här med Malmö. Så att vi var liksom jättenära. Det är lite så här Schindlers list över Thomas. Ja, men jag kunde ha gjort det. Ja, jag kunde ha gjort det. Och så var det faktiskt så korkat. Så vi tänkte att vi gör det nästa period. Och så förlorar vi valet. Mm. Och man glömmer bort att man kan förlora valet. Fast du är en lite sån person jag läst på i en intervju för att du är så här... Du ångrar en del du har gjort i ditt liv. Ja, ganska mycket faktiskt. Ja. Men vad är du, bland annat som du inte har pratat om, det är så att du har ångrat så här påhopp, politiska påhopp. Ja, det har jag gjort ibland. När var du som mest elakt då? Alltså, det har gått till personangrepp mot politiska motståndare. Så. Ja, jag kunde känna ibland när jag hade debatten med Beatrice Ask som är ganska hygglig, men som jag aldrig tyckte var så där liksom skarp debattör, kunde jag känna ibland att det gick liksom. Det var liksom en mening för mycket. Det var onödigt. Men du har tagit heder och ära av henne. Under alla böcker som jag har skrivit så har jag ju bara handlat om att få henne. Jag tycker hon är trevlig, men jag tyckte hon... Men nu ska jag inte säga igen, så jag kommer att efteråt här. Men det är en sån här person som jag liksom känner. Jag träffar tycker jag liksom, är hygglig och snäll och känner sig varför. Har ni rökt frispipa? Efter, vad sa du? Har ni rökt frispipa efter idag? Alltså vi har trevligt där vi träffas, eller så trevligt man kan ha. Om man och sen är på fyllan så kommer det fram, men det där du nej, sa. Nej, jag har aldrig liksom festat med henne på det sättet. Men jag kan känna ibland sådär att det är liksom... Ja, det är liksom en bra moderat om man säger så. Hon är liksom inte så här överklassmoderat och då kan jag ibland känna. Det är liksom en schysst person. Och jag kan tycka vad jag vill, nu ska jag inte kritisera henne, men då kan jag ibland känna efter att det var liksom onödigt att komma med det där. Du har fått mycket kritik genom åren. Du har ju stickit ut hakan och så är det ju. Och det är en viktig del av det. Så är det väl. Ja. Och folk skojar om det. Och du tar väl det med jämnmod, antar jag. Vi ska sätta upp ett klipp här när Henrik Schyffert skojade om dig på en sosse-kongress. Ganska roligt faktiskt. Ja, jätteroligt. Får vi se om du kan kanske, så här, i efterhand bemöta det. Hade han rätt i det här? Ja. Etc. Varsågod, Schyffert. Bra slutkläm där, partiskt det var. Ja, verkligen. Men det här har ju varit också i Almedalen. Ja. Det blir alltid väldigt bra. Men var du där och hörde på det här? Absolut. Ja, jag var på partiet också. Ja, du var det? Ja. Men har han rätt
Det hade han rätt i det här? Du var ju väldigt splittrad ett tag, kändes som. Du fick mycket skit för det. Att du hade advokatgrejer. Ja, det hade han ju rätt i. Det mesta stämde nog utom slinger i håret faktiskt. Ja. Mycket, men du är som en man som ångrar mycket. Ångrar du det? Att du var lite väl splittrad? Nej, ibland? Inte ett dugg. För det var inte splittrat. Grejen är så här. Det finns en stor missuppfattning. Du sket ju i voteringen. Nej. Jag hade en av de högsta närvarorna. Sen kan man liksom plocka ut ett avstånd. Jag var jättenoga med det. För jag visste att det granskas hela tiden. Alla seriösa granskare låg jag alltid på liksom, över halvan. Det var ingen snack. Däremot så finns det en missuppfattning. Och som media spädde på ibland. Det är att man ska ha det är fult att ha ett arbete. Grunden för att vara i riksdagen är att man har ett arbete. Riksdagen är ett uppdrag. Så det finns inget som heter så här extra knäck eller någonting. Alltså det är helt fel tänkt. Kan man inte ha uppdraget, då ska man inte ta det som vilket uppdrag som helst. Men grunden är att man ska ha ett arbete. Det är ju 3 månaders sommarlov till exempel. 1 månad på vintern. Och man jobbar ett par, 3 dagar i veckan. Så att tanken är att man ska ha ett arbete. Va? Och är man då advokat så passar det väldigt bra. Därför det kan man anpassa ganska mycket. Det är svårare att jobba ICA liksom, när 9-5. Det går inte. Va? Då kan man ta uppdraget. Men det där bygger alltså på någon nidbild av att riksdagsuppdrag är ett yrke. Vilket det alltså inte är. Så att jag gjorde faktiskt det som var tänkt, nämligen att ha ett yrke och så hade jag det uppdraget och var väldigt, väldigt noga med att sköta det. Men hur ofta är man i riksdagen då? Du är där mellan varje tisdag, kan jag säga varje torsdag och så lite delar av onsdagen. Måndag, fredagar, då ska du ut och göra andra saker. Och då är det mycket bättre att ha ett yrke än att bara komma på besök som politiker, som jag då som höll på med kriminalfrågor. Det var mycket bättre att vara advokat, träffa kvinnor som hade våldtagits, träffa ungdomar som hade bråkat, än att komma liksom på besök till någon behandlingshem eller någonting. Men det var ju på riktigt, va? Det vet man ju inte, eller vet man det? Är det bara jag som inte vet? Då, att det funkar så, att man är där tisdag och torsdag och sen så har så onsdagar lite mellandag. Slingar. Så du kan ju slinga. Ja, men alltså det är också så, det ska vi komma ihåg. Många politiker har också jättemycket partiarbete. Det vill säga de är ordförande i sina hemkommuner och gör jättemycket jobb i det. Jag hade inget sånt. Så för mig var det mycket lättare att kunna jobba som advokat och skriva böcker. Det här med att du var snygg också, eller är snygg. Vad sa du först? Det var väl något som var som gick emot det lite grann, var det inte det? Att det var lite bekymmersamt nästan i ditt utseende. Alltså, du blev en glidare. Nu tycker man inte det själv, det skulle kommit tidigare. Men om man får välja så är det motsatsen värre. Ja. Gud, vad ful han är. Men alltså, det måste ju ligga, alltså, jag tänker så här, i politik, att det måste, för du är en sån otypisk sosse på något sätt. Du är lite så här, ja, men du har lite så här överklassigt hår, alltså så här tjockt. Ja, men det, får jag ta på det? Ja, du får gärna ta på det. Det är liksom, har du balsam? Nej, ingenting. Och inte lite slingar. Nej, jag har inga slingar. Det är faktiskt den enda sak jag har gemensamt med Carl Bildt. Som att jag inte slingar har ingen frisyr. Ja. Och det är lite mer leverpastejfärgat. Lite fön i luggen sådär. Leverpastejfärgat. Ja, det är inte, det är ingenting. Jag gör absolut ingenting. I morse när jag tvättar, jag har absolut inte gjort någonting. Och det är det enda jag säger när jag ska klippa. Men jag vill inte ha så att jag måste göra någonting med det. Nej. Så det är bara du vaknar. Men jag tyckte ändå jag hade en bra grej på gång här. För det är liksom, och så tittar man på Stefan Löfven som ändå känns som att han kommer så här rakt ut ur gruvan. Som liksom gruvtroll på något sätt. Ja. Och det känns ju som att det kanske är liksom, du har varit en sån udda person i det där sammanhanget. Ja, du är en sån otippad sosse. Ja, men nu är det i alla fall. Men det är bara så. Ja, men det är inte så att hon ifrågasätter det, utan hon bara undrar om du har tänkt på det. Jag har fått höra det ibland. Jag har fått höra sen. Men jag tänker om det legat i fatet. Liksom. Ja, det vet jag inte. Sånt kan man inte finna. Men ibland så blir jag frågasatt på det sätt som du säger, Britta. Jag har varit på så här föräldrarfest någon gång i Nacken när någon har druckit för mycket vin. Då säger jag så här, men du, säg vad du egentligen är. Ja. Och då säger jag är socialdemokrat. Jag alltid röst socialdemokrat. En gång röstar Miljöpartiet. Men annars alltid socialdemokrat, säger jag var 20 år. Nej, men säg vad du egentligen är. Jag ska inte säga något. Kan du tänka dig att byta parti? Nej, det kan jag inte göra. Jag... Ja, det är klart att om Socialdemokraterna börjar ivra för dödsstraff och sådär, då får jag nog byta. Ja. Men annars är det svårt att tänka det. Jag såg Hanna och Amanda, alltså min fru och hennes systers program, där du var gäst, ett matprogram.
var väldigt kul att se det. Två saker tänker jag fortfarande på. Det första är det märkliga att du är besatt av Nicole Kidman. Ja. Och att du hade varit på Madame Tussauds vid något tillfälle. Och du sett en avbild av henne och blivit så tagen och vad jag förstår kåt. Så att du liksom hade tappat det. Jag tänkte att det inte blev det heller. Alltså du hade tappat koncepten så till den grad att den barn hade försvunnit. Du hade bara strunt samma. Och så hade du bara stått och tittat på Nicole Kidman nu, i länge. Vet du vad det värsta är? Jag ska åka dit imorgon. Med en av mina barn. Jag brukar åka dit ibland. Så här. Till Madame Tussauds? Nej, till London, och då vill de alltid gå dit. Och nu kände jag så här. Hoppas hon är där, Men vadå, det är klart hon är där. Det är en vaxdocka. Nej, men de byter ju. Gör de? Ja, de byter. Är det sant? Ja. Så att det ska vara lite spännande? Ja, visst. Jag sorry om hon inte är där. Ja, det är väldigt tråkigt. Men det är en vaxdocka. Vad gör du om hon är där? Då står du där. Då kommer jag stå där och fånstirra igen. Men det finns en fördel med att fånstirra med docka. Det är ju att man kan inte fånstirra så här på en vanlig person. Till slut så får man en örfil eller något. Ja. Men med en vaxdocka kan man stå... Är det närmast du har varit Nicole Kidman eller vaxdocka? Ja, definitivt. Okej, vänta nu. Det han sa var alltså att fördelen med att gå på Madame Tussauds är att man får stirra helt ohämmat. Det är jättebra. Till exempel Nicole Kidman. Ja, men för att hade det varit riktigt eller kvinn, då hade du kunnat kolla en halv sekund. Då hade du blivit nedslagen som av hennes livvakter. Men kan du gå fram så här nära och väta läpparna lite grann och titta på det. Men det låter ju nästan lite sjukt. Ja, men det var ju så att vi fick ju frågor om henne. Ja, du berättade precis som det var. Och jag får väl se hur det känns den här gången, om hon är kvar. Vad tycker din fru om det här? Alltså, det jag tror att hon inte har några som helst problem med att jag blir lite förälskad i en vaxdocka. Eller i en person som jag aldrig någonsin kommer att få träffa. Okej. Skulle man kunna säga att Nicole Kidman är ditt frikort? Kör ni med sånt till din familj? Nej, vi är inte liksom, det är ju så orealistiskt så det är helt ointressant på det sättet. Men har du ett realistiskt frikort? Nej, det har jag inte. Men om jag skulle ha ett frikort så är det bättre att ha någon som Nicole Kidman. Alltså jag vet, men jag försöker till exempel ha Joel Kinnaman och då säger min man så här, nej det kan man inte ha för honom kan du liksom stöta ihop med på Rish eller någonting. Ja, det är inget bra. Så då säger han liksom att hela poängen med frikort det är om det skulle vara så sjukt att man någonsin stöter ihop med till exempel Nicole Kidman, då bara, just det, jag har ju ett frikort. Så det är jag har inte frågat om det, för det är ju liksom helt overkligt. Men om jag nu mot all förmodan skulle stöta ihop med henne, ja, då får vi väl se. Men du, lova att du inte stirrar ohämmat. För du måste agera mot dig. Jag måste agera på ett annat sätt än om jag träffar vaxdockan. Vi måste spela obrydd då mot henne. Ja. Det blir säkert lätt. Eller hard to get. Ja, precis. Ledare. Nej, jag är inte intresserad. I'm sorry, I cannot go out tonight. Sorry. Men Thomas, I understand you really want to do that, but I'm sorry. No, Nicole. Lova mig att du tar en bild på er tillsammans. Och så får vi titta på den i showmatchen. Ja, det ska jag göra. Det kan du göra. Ja, jag lovar jag det. Ja. Jag skulle vilja höra era respektive diskussioner när ni kommer hem och har lägrat era frikort och bara, jo men älskling, det var bara... Det var ett frikort, men jag skulle unna honom det. Om det betydde inget. Det skulle jag unna honom. Men alltså, jag ville ha ett kort. Jag ville att dels ta det där kortet när du står bredvid henne, men sen vill jag ha att något av dina barn kan plåta när du står och stirrar på henne. Jag vill se hur det ser ut. Om det är lika bra som här inne. Jag har nog kvar så ska bli både och fånstirrar med halvöppen mun. Det andra som jag fastnade för i det här programmet som var väldigt härligt, det var när du berättade om samtal från Göran Persson. Du hade, det hade kommit fram någonting med knark, va? Du hade tagit sina knark när du var 20 år. Kontrolluppgift och då så just det. Ja. Och då så ringde han från ett flygplan och sa, finns det mer? Ja. Eller hur? Ja. Och då blev du så tagen av att Göran Persson ringde från ett flygplan och säger, finns det mer? Efteråt jag följde på, ringde han verkligen från ett flygplan? Eller var det något han bara sa för att liksom helt, ungefär som du författar? För då hamnar man ju verkligen under det. Och då blev jag så tagen av att du berättade sen om att varje gång som Thomas är vid ett matbord och någon säger, finns det mer smör? Då hugger det till i ditt hjärta. Fortfarande idag. Jo, finns det mer är en väldigt hemsk mening. Särskilt när den ställs i det sammanhanget. För då ska man liksom börja tänka på allting man har gjort. Alla människor har gjort massa hemska saker. Eller i alla fall saker som inte funkar, som inte är politiskt korrekt om man säger så. Ja. Det var hemska saker. Så att det är klart att det fanns mer saker som kunde bli rubriker. Men då skulle man liksom gå igenom allting. Ja. Så här, aha, när jag var 17, när jag var 15. Fanns det mer då? Ja, det är klart att det finns saker som man har gjort som skulle kunna vara intressant. Särskilt när man går tillbaka till tonåren.
Jag var verkligen inte liksom Guds bästa barn. Kan du inte bjucka på en sån här grej då? Nu då du inte längre finns i den posten. Så kan ingen gräva upp dig, om du säger själv. Nej, men jag skrev också i min bok faktiskt om flera saker. Att jag hade gjort fel, som hade fått försäkringspengar och sånt där. Så att, nej, men jag gjort fel. Och dessutom när jag var tonåring, det hände ju att man hamnade i bråk och såna här saker. Så att visst. Du har kört på någon som en nit? Ja, mest har jag åkt på stryk, men det jag har ju slagits, det har jag gjort när jag var yngre. Det gjorde man lite mer, men det var inte lika farligt på något sätt då. Kommer din bok, eller kommer en ny bok just snart? En ny deckare? Ja, det gör det. Först kommer nu min politikerbok ut i pocket här nästa vecka. Men sen så kommer en ny deckare nästa år. Och den pocketen som kommer ut, det är alltså den tredje boken, va? Nej, det är alltså den sjätte boken sammanlagt. I samma serie? Nej, först var det tre deckare. Precis. Politikerbok, fotbollsbok, tre deckare, politikerbok. Så kommer i våras. Den som vi pratade om Juholt. Okay. Och den kommer i pocket nu med lite tilläggskapitel om vad som har hänt efter. Ja, ja, den kommer. Ja. Men kommer ingen en ny deckare? Jo, ja, det kommer också nästa år. Den fjärde. Just det, sorry. Precis. Och de har hetat, det är bestämd form saker. Rymmaren, lobbyisten och... Lobbyisten. Ja, lobbyisten. Ja. Ja. Vi har skojat lite med det här. Vi tycker ju om det här med... Ni vet den här gamla, det är ett gammalt liksom, rolig grej på YouTube att man, den här filmen Undergang med Hitler, den här scenen när han inser att kriget är förlorat. Man har ju ofta då gjort nya underteckningar och det har blivit ganska kul så här. Och sen så la folk av med det här var kanske 2-3 år sedan. Och nu tänkte vi, varför inte ta tillbaka det här? Det var ju så kul. Och då har vi gjort en liten grej på när Hitler undrar liksom när din nya bok kommer ut och sådär. Och okay. han vill verkligen gärna läsa den. Okay. Ja, och så här då ser det ut när Hitler får beskedet om att det kan dröja lite med utgivningen. Varsågod. Ja. Där har vi det. En väldigt, väldigt lång sekvens. Det här var ju fantastiskt roligt. Vem är så här rolig? Du var glad över den? Jag tycker det var skitkul. Det här ska jag visa mina barn. Ja, bra. Det sjukaste är att först prata med Nicole Hillman. Jag ska åka dit imorgon. I april ska jag åka till Tyskland och just för mina böcker. Jaha. Och det är första utlandsresan utanför Norden. Du ska nog inte marknadsföra att du har Hitler på sidan. Nej, det känns bara konstigt att det liksom... Vad är det mer ni vet i förväg vad jag ska göra här? Ja. Men det var kul att Hitler kunde ge sin syn på och att han verkligen tycker om ditt fattarskap. Det är roligt. Vi vet inte, du sa att det var långt här. Jag tänkte också det. Det var lite långt. Nej, men jag älskade att det var långt. Ja, det var det som var roligt. Ja, det var roligt. Ja. Att det liksom bara malde på och sen så han fortsätter och sen kommer men in i liksom andra andningen där han liksom ojar sig över memoarerna. Lägg en liten kommentar gärna ni som tittar på om vi ska behålla det här greppet och kanske göra liknande tal till andra gäster i Showmore Show. Jag tyckte det var kul men samtidigt så vet man ju inte, folk kanske tycker att det är gammalt som gatan ner ju också. Ja, jo. Men vad fan, man behöver inte alltid vara ibland är det skönt att ligga 3 år efter. Jag tänkte jag skulle, precis. Ja, låt mig då... visa er någonting från andra sidan världen. En tv-show från Japan. Jag tänkte att ni skulle kanske bli entusiasmerade. Är detta någonting som vi vill ha i svensk tv? Det är också någonting lite grann med liksom justitieregler att göra om man ens får göra så här. Det är väldigt farligt tror jag. Det blir säkert ett rimligt klipp. Vilket ord du hade där, justitieregler. Justitiella saker, jag vet, hur säger man då? Ja, regler kan du väl säga. Ja, regler, det är någonting som du håller på med. Ja. Nu blir jag sänkt. Jag tycker det var jättebra. Juridikregler, det ska jag säga. Det ska jag säga att jag är domstol. Det här strider mot juridikreglerna. Nej, men nu tar Bodström övertaget istället. När, när han kom in så hade du övertaget. Ja, nu håller du på att liksom jobba tillbaka. Detta är alltså en gameshow som handlar om att ta sig upp för en trappa. Och den här trappan är såpad. Och sådär. Ja, vi ser. Varsågod. ハッカー
här, Thomas. Du åker inte med dig, sa du? Nej, jag tycker det är jobbigt såna här saker. Justitieregler-mässigt då? Är det någonting som man kan, ska vi kunna använda? Ja, alltså om man gör det helt frivilligt så är det väl så att det är okej. Okay. Om man på något sätt utnyttjar denna situation så är det definitivt inte okej. Okay. Nej, vi utgår från att hon är... Att hon gör detta frivilligt. Ja, kan man göra det verkligen? Men har inte det där att göra med också lite så här... Alltså, det blir ju ganska mycket badwill för det tv-programmet som vill sända det här. Ja, det är inte så, alltså, det kanske är lagligt, men jag menar, jag som håller på med reklam... Det finns ju, det är inte mycket som är förbjudet. Det är inte däremot så blir det mycket så, med det här. Nej, precis. Det känns inte som att det är någon som vill... Alltså, jag tror inte liksom, det funkar i Sverige. Vi har inte lika sadistisk humor här. Nej. Men ändå, det var ändå... Minns ni själv? Vi satt här i Sommarshow för två år sedan och så kollade vi på ett program som hände så att man skulle känna och dofta på saker i mörkret. Och så var det någon som gick fram med sådana här... Och så var det någon som stod med en rumpa. Ja. Så, nu känns det som att det doftar rumpa här. Ja, det stämmer. Och då var han så här nära en rumpa. Ja, och så det här kommer aldrig komma till Sverige, sa du eller någon. Och sen så var det här i Sverige. Det verkar som att allting händer ju till slut också. Ja, men hur många tittar på den där svenska versionen? Ja, men det var inte så många. Men det hände i alla fall. Kommer du kolla på det här? Nej, jag ska inte kolla på det här. Vad följer du regelbundet, utom då Agenda och såna här skit? Nej, jag ser inte Agenda. Jag ser sport. Ja. Det är faktiskt det jag ser mest. Och men jag vet inte, en dramaserie, tv-underhållning, minuten. Och du skulle tillbaka till politiken, när då? Ja, alltså jag vet. Man borde se, alltså Agenda, det är liksom skol-tv för politiker, men det är inte särskilt ofta jag ser det. Nej. Inte ens Vita huset? Nej, Vita huset, det såg jag när jag var minister. Det fick du ångest över? Oh, jag tycker det var skitjobbigt. Är det sant? Ja, jag tycker det var så jobbigt det där. Gör inte så här walk and talk. Jo, men det var jobbigt för att det var ju så verkligt. Ja, men för jag tänker, för att jag har faktiskt tänkt på, jag älskar ju Vita huset och liksom Aaron Sorkin, jag säger ju som att du liksom visste det, men det gör jag. Och då, liksom hela den där grejen så tänker man så där bra är det ju liksom inte i Sverige i liksom korridorerna, men det är alltså det. Ja, det finns en ganska kompetens ska vi säga i regeringskansliet, erfarna tjänstemän som har jobbat länge och det är liksom krishantering man är väldigt bra på ja, faktiskt. Ja, men går man och snackar går man samtidigt? Prata, om man går och snackar, vad menar du? Ja, men det är det de gör så här, du och jag har ett samtal, bla bla bla, går jättefort, pang, och så bara träffar dig och så pratar vi med varandra om något jätteavancerat. Ja. Nej, men de är säkert mer verbala och retoriska. Det är ju amerikaner än svenskar, men ångesten var densamma. Ångesten? Alltså, men ångesten över katastroftänkande. Nu har liksom någonting gått riktigt snett. Det är ju så som politiker att det dyker upp saker hela tiden. Många, det är liksom eld... som man måste släcka hela tiden och ibland så flammar det upp ordentligt. Jag fick liksom ångest när jag såg det där. För att, vad var din värsta tid, din värsta stund som justitieminister? Det värsta stunden var när Anna Lindh mördades. Ja. Men det var ju mer på det personliga planet. Men det var, då skulle jag också men, vara justitieminister. Men också i jobbet väl, eller hur? Ja, men det var det som var jobbigt. Ja. Det var både personligt och jobbigt. Men annars så var det nog Göteborgskravallerna rent liksom som minister. Jag var så ny också då. Jag hade inte suttit ett år än och liksom man kände att alla tyckte så här. Ja, han var inte mogen för det här jobbet. Mm. Och det stämde ju också. Det är det som är det jobbiga när man får kritik och man känner att det ligger lite i det här faktiskt. Jag var inte riktigt mogen för att klara av det där. Efteråt hade jag nog agerat på ett helt annat sätt. Alltså, du kände då att jag fick kort i rocken för det? Ja, lite tappar man faktiskt själv från honom. Men det var inte det som var det värsta. Det värsta var ju att... Man kände att marken började liksom gunga lite under den. Nu är det så här att när avgångskrav och sånt kommer, då blir man tvärtom väldigt bestämd på att vara kvar. Och, alltså, vill man att någon ska avgå, då ska inte oppositionen hålla på att kräva avgång, för då blir det en prestigesak. Däremot när det kommer från egna leden, alltså egna partier, då är det inget kul. Va? Så det är nästan tacksamt. Kände du någon gång att Persson, att det var så här, nu vet du fan om han kommer vara bakom mig i det här? Nej, Persson var faktiskt en bra chef på det sättet. Dessutom var det så att Göran Persson hade tagit in mig mot mångas liksom, vilja. Jag hade ju inte varit riksdagsledamot, jag hade inte ens varit med i partiet. Och det gjorde att det var ju liksom en prestige också för Göran att visa att han hade gjort rätt. Så han hade också ett personligt intresse av att det skulle gå bra för mig. Så jag kände faktiskt ett starkt stöd från honom hela tiden. Men han håller på med härskartekniker mycket och sånt där, eller hur? Nej, alltså jag tycker att det Göran gillar var ju att man sa emot. Det var en del som trodde att man skulle bara hålla med, men det var det värsta han visste faktiskt. Utan det var mycket bättre att säga emot. För det känner ju Göran själv igen sig.
Och på så sätt så uppskattar han mycket mer. Han körde ju mycket härskartekniker så här, till journalister bland annat. Ja, det är klart att det. Sen var det också så att det som Göran var ju väldigt bra på. Vikt och utseenden, så det var ju okej. Okay. Vikt skojar jag med alla. Jo, att det, men han använder det som... Det är ju en sak om alltså, jag skojar om vikt och statsministern skojar om vikt. Men det är också på hur man själv... Han skojar ju mycket om sin egen vikt. Men sen var han också expert på där man inte visste om han skojar eller menar allvar. Jag vet någon gång när vi satt och käkade lunch så... Vi hade ju så här matkuponger. Och då sa han så här, jag tycker det känns fel att vi bara ska lägga en matkupong nu när det här, vi ändå är subventionerade för det här lite grann. Så att jag tycker att vi fortsätter lägga två matkuponger på varje lunch. Och så var han liksom så här gravallvarlig. Och då var det några ministrar som var lite så här... Ministrar också? Ja, det var ju, alltså regeringen är till lunch varje dag, eller måndag till torsdag så här. Jag ska lägga en eller två. Och då hade han en viss min som han lärde sig. Att nu är det på skoj, fast jag såg väldigt grav. Så du fattade, du la en? Jag la en. Och du var glad för det, nöjd att ja, för, och också för att jag visste att göra det egentligen. Även om man hade menat allvar så är det bättre att lägga en, inte liksom fjäska och lägga en. Då lägger jag också två. Vem la två, säg nu? Jag kommer inte ihåg, det är helt ärligt. Jag tror ingen la två, men jag såg att det blev en tveksamhet. Men du var lite nervös av dem. Det här var, då hade jag varit minister några år, men det är alltid de som kommer in som nya och inte vet liksom, när han säger de här sakerna. Men han var expert på sig, så det var skitroligt. Ja. Matkuponger. Alltså den där arbetsplatsen är inte så, den är precis som alla andra arbetsplatser i politiken. Ja. Vilket är coola bordet när ni sitter och käkar lunch? Vilka satt vi det då? Ja, men det var ganska roligt också för att Göran Persson satt, det var ett ovalt bord så här. Och då satt Göran så här på liksom det som man kan säga var mitten. Och första gången jag kom ner i lunchmatsalen, då satte jag mig faktiskt på Görans plats. Okay. Innan han kom. Oj, och då kom Bosse Ringholm och sa så här, ja alltså det är ju visserligen fri placering, men det kanske inte är helt lämpligt att du satt på Görans stol första lunchen. Bosse Ringholm kommer ju gjorde en sån där till dig, kan man säga. Han bara, Så det var liksom bestämt att statsministern skulle sitta där. Och det var ganska. Sen var det faktiskt också så att Per Nude satt alltid precis till höger om Göran Persson. Jaha. Det var lite så inofficiell plats som man inte heller skulle kanske sätta. Och vem var det som kom med brickan och så sen så liksom bara, nej okej, det var fullt här. Och så fick nej, det var aldrig fullt. Nej, okej. Alltså det är ett bord som alla sitter. Ja. Men det var bara en som hade en fast plats och det var Göran Persson. Men det var ingen som hade berättat det för mig så jag satte mig där. Ja. Men då tänkte jag, ny och så här, jag sätter mig här liksom i du mitt. Du testade aldrig att sätta dig på den igen? Det vet jag inte, men nej, det tror jag inte jag gjorde. Men nu där satt du på. Ja, jag vet. Nu där satt vi på. Ja, det var inte lika formellt liksom. Jag tänkte då, eftersom du inte tittar på så mycket underhållningstv så vill jag visa någonting från... berätta om vad som har hänt i den världen i veckan som gått. Det har varit en liten skandal som ännu inte exploderat. Okay. I det som kallas för Minuten, alltså det program som Peter Settman ledde förut. Men nu är det en Malin Olsson, heter hon, den här nya tjejen, mörkhårig tjej som har det. Vet du vad det går ut på, Thomas? Minuten på, alltså, SVT. Som är på, jaha, jag trodde det var på radio. Ja, det heter på Minuten. Jag tänker på Minuten. Man ska på en minuts tid utföra enkla tricks, så man ska typ pricka saker och sådär på en minut. Och det var två unga män som tävlade i det här och som i glädje för att de klarade en uppgift utbrast i någonting. Som var väldigt speciellt. Vi kollar på det så får vi se om du och ni andra vet, kan förstå vad det var som hände här. Eller se det, varsågod. Ja, bra. Det här går riktigt bra, han är pricksäker. Bara en kvar nu. Kom igen. Det är bort. Ja! Han sätter den! Nivå två lyckades. Svårt att upptäcka någonting som var fel här, va? Det kan inte. Verkligen inte. Det var något som han sa. Det var något som han sa, han utbrast i någonting som vi var lite svårt. Däremot så har vi fått, jag har fått tre olika mejl från den serbiska församlingen i Sverige som har tagit väldigt illa vid sig av det som hände här. Det här har sänts alltså? Det här har sänts igen, nu i veckan. Han utbrister i en svordom som är, alltså som verkligen inte... På serbiska eller på serbiska. Ja. Jag ska spela upp det här igen. Då förstår jag varför vi inte. Nej, då förstår jag varför vi inte förstår. Kanske jag hörde inte ens att han säger något som låter som Pitska Matre eller något sånt där. Och ja, vi behöver inte gissa utan vi kan bara titta på det. Men det är ju, här är då klippet med undertextning. Häng med nu för det går fort. Han sätter den! Ja, det var inte så snyggt. Det var inte så snyggt. Det var ett konstigt glädjeuttryck. Ja, men det är det jag inte förstår. Hur man kan, alltså säger man så i, på, alltså är det en del av den kulturen? Tror inte att jag ser ner på den nu, jag är bara fascinerad. Att man säger så, jag knullar din mammas fitta, när man är glad så att säga. Ja, för det brukar ju oftast vara
typ det sämsta man kan göra mot någon annan. I matchkulturer är det ju det värsta man kan, förolämpningen man kan dra. Men de var inte, vad var deras relation till varandra? Det kanske inte spelar någon roll. Men om det var två kompisar, då känns det ju som att han det var... Han kanske hade liksom... ett förhållande med mamman. Ja, han erkände det här och så. Han bara, nu jävlar, nu går det bra. Nu går det bra, då passa på att smyga in. Jag kan inte uttala mig om den kulturen, jugoslaviska eller serbiska kulturen. Det känns som att man ges ut på ett minfält. Det är en grej, alltså jag har ju haft mycket rättegångar där folk har sagt alla möjliga också. Jag tycker det här inte var så konstigt. Däremot när folk har blivit osams så har de ibland sagt jag ska knulla dig din jävel. Och det tycker jag är jättekonstigt att säga till någon som man är arg på. Ja. Så här, ja, det har jag aldrig fattat. Men det jag frågade ibland också i domstol, vad menar du egentligen? Liksom? Inte fråga. Ja. Kom ihåg att jag... du är under er. Ja. Vad menar du med? Ja, men det är ju liksom det finaste man kan säga till människor att man liksom vill ha sex. Och så säger de det som värsta förolämpningen. Det tycker jag är jättekonstigt. Makt. Jo, det är väl det antagligen. Ja. Jag tror att du är det på rätt spår. Men vet du, det är konstigt. Alltså, man fattar ju så här, jag ska slå dig sönder samma. Jag ska få så jävla mycket stryk din jävel. Det fattar man ju att det är inte trevligt att höra så här. Men jag ska knulla dig jävel, då svarar man. Okej då. Ja, men egentligen, ska vi ha sex kanske? Ja. Ja. Men apropå ditt yrke som advokat, för det är du ju fortfarande. Och vi ser ju dig varje onsdag kväll i TV3 21.00 i Efterlyst. 20.00. Ja, det är ny tid också. Det är ny tid. Okej, och du har tagit över efter äcklet Jens Lapidus. Nej, säg inte så. Förlåt, Lapidus, jag är ledsen. Okej, jag tänkte höra med dig. Han verkar trevlig. Jag har nu framför mig här tre stycken stämningsansökningar som är pending, alltså som pågår just nu. Och du måste välja ett av dem att gå in som försvarare i. Aha. Är du med? Okej. Staden Batman. Den ligger i Turkiet. Dess borgmästare har stämt Warner Brothers för att man använder deras namn i en film utan att ha bett om tillstånd. Det är det första. David Copperfield har stämts av en frikyrka i USA för att ha använt sina citat gudarika krafter utan tillstånd från kyrkan. Och det tredje är David Duke från Portland som har stämt Nike för att de har gjort Michael Jordan så känd, eftersom han har lidit mycket av det, eftersom han själv är lik Michael Jordan och han får utstå mycket så här förväxlingar. Du måste välja en av de här tre. Att... Alltså lättaste caset, det måste ju vara Batman. Batman? Ja. Men har de ett case? Ja, det skulle de kunna ha. Men problemet är ju att nu är det ingen person som är utpekad. Det är en hel stad. Ja. Men de andra två tycker jag är väldigt svaga. Hur man ser ut och att det kommer därifrån. Det är det inga bra case. Men du tror alltså att man skulle ha ett case mot Warner Brothers för att man har använt Batman. Det var ändå länge sedan här som Batman kom. Och så, men kommer inte staden Batman före? Det är antagligen. Ja. Nu kan det vara så att det har gått så lång tid så att det har liksom det blir preskriberat på det sättet. Jag tycker faktiskt att inget av de här casen var... Jag kan väl säga så här, ska man ta det där ska man nog ta ordentligt med förskott. Jag förstår. Tar du såna här pro bono-fall som man gör i Lagens Änglar och sådär? Ja. Min brorsa, han har blivit polisanmäld på Gotland för att han har huggit huvudet av en snok. Ja, jag såg det. Ja, du såg det. Ja. Skulle du kunna tänka att ta dig an honom? Ja, men pro bono är oftast att... Det kan man ställa upp. Det gör man ganska ofta faktiskt. Ofta är det bara att ringa och samtal och sånt. Men din brorsa, då ska vi åka till Gotland och processa. Men vi får väl se till så var förhandlingen på sommaren. Ja, exakt, då är det ändå där. Ja. Så, alltså, det är ganska spännande fall faktiskt. Det är det? Ja. Varför det? Ja, därför är det ganska ovanligt. Och det är alltid roligt med ovanliga fall. Han var går gränsen? Två års liksom? Fängelse för artfridsbrott. Ja, det kan jag säga på en gång att han inte... En orm, va? Var det inte? Han trodde det var en huggorm och han dödade den. Och det var en hasselstok som är fridlyst och utrotningshotad och allting. Ja. Men kommer han att åka dit? Nej, det tror jag inte. Inte ens böter eller någonting? Nej, jag tror inte han blir fälld, särskilt som det inte går att bevisa att han... Alltså mot en huggorm, då finns det ju en nödvärnsrätt. Ja. Att han rätt försvarar sig. Ja. Och det är ju omöjligt för åklagaren att bevisa att han inte trodde det var en huggorm. Men du är med på det? Det är ju alltid så här diskussioner om så här, alltså vad man visste och inte visste. Det är åklagaren ska bevisa att man visste det. Hur ska han kunna bevisa att, det går inte. Att din brorsa inte... Man har en suck av genom strykbänken. Det är så glad. Ja, det är så skönt när du kan lägga med alla rättfall. Förr var man ministrar så här, det kan jag inte uttala mig om. Det är strid med grundlagen. Ja. Men nu kan, nej, han kom, jag skulle bli väldigt vånad om man ens blir åtalad. Det tror jag inte. Men blir han åtalad? Då tror jag att han kommer att bli frikänd. Får han kalla dig sin advokat? Ja, men han kommer inte få offentlig försvar. Nej. Utan blir det rättegång så har han rätt att ta dit en privat försvar. Ja. Därför att det anses inte tillräckligt allvarligt för att han ska behöva en advokat. Som staten betalar. Men försvarar han rätt till? Det har jag varit i så här... Vad tar det för sådär? Jag skulle nog ta rättshjälpstaxan. Nu kommer jag inte ihåg vad det är. Ungefär. Nej, men vi kan hjälpa din brorsa. Ja, men rättshjälpstaxan är ungefär 1200 kronor. I timmen.
som är det man får om man är offentlig försvarare. Det var spännande att Thomas Bodström är Kalles försvarare i ormbråket. Kalle är väldigt glad här i mitt öra. Han tackar dig för detta. Gud vad tiden går, hörni. Nej, men jag bara märker att vi har talat nästan en timme här. Och vi måste ju landa i det som vi tycker är så spännande. Tvångsfrågan. Det går ut på att mina vänner ställer en fråga som är lite mer kännbar, lite mer generande för dem att ställa och för dig att svara på. Du är ju då ny här, Britta. Därför får Marcus börja, så får du liksom lyssna och lära lite grann. Ja. Ja, precis. Och jag tänka också, tror jag. Ja, men jag har redan frågat min som jag tänkte först, så jag måste tänka en ny. Ja, du har gjort av med det redan. Ja, då får du snabbt fundera på en ny. För det här är också något som tittarna dömer dig väldigt hårt för sen. Om du inte lyckas med det här, då kan du glömma att du får någonsin komma tillbaka. Okej, Marcus. Jag brukar, mina tvångsfrågor brukar höja standarden på svensk journalistik. Jaha. Det är ju teknik, kan man säga. Varsågod. Har du någonsin haft stånd i plenisalen? Nej. Men vad hände? Sa du nej? Jaha. Men det måste du ha haft någon gång. Nej. Och du är så säker på att du inte har haft det. Ja, inte det också, ens liksom... Ja, men alltså, jag känner att den, det var det. Nej, alltså, jag känner att stämningen, det är liksom inte... Man är där i debatter och sånt. Men där står liksom Margot Wallström, har något piffigt på sig och du blir lite så här, du blir full i fan och vill... Nej? Ja. Då hade det hänt. Nej, inte i plenarsalen. Riksdagen kanske, men inte i plenarsalen. I riksdagen? Ja, men det är ju bara en del av det. Där du innehör debatter och så vidare. Ja, där kan du sitta. Ja, nej, det går inte. Ja, okej. Bra, Marcus. Ja. Det där satt den. Ja, det var en bra fråga. Bra, tack så mycket. Det var ganska enkelt tycker jag faktiskt. Ja, ja. Ja, därför att du var oärlig och då är det enkelt. Allt är enkelt att ljuga. Man hörde faktiskt att du hade bestämt innan för att du skulle liksom gå snabbt och så sen skulle du titta honom i ögonen. Det kändes som att du var så här. Jag tror att jag är liksom så taktisk. Det var inte så. Det var lite som den här reklamfilmen för Mer. Will you carbonate? Så säga nej. Och då jublar folk. Det var samma sak här. Man visste att du skulle säga nej. Okej, men ändå. Det är en bra fråga. Okej, jag kom på en. Lite relaterad. Vilket är ditt frikort av alla i riksdagen? Det finns inget. Men om det finns någon ska hitta på något. Du måste vara lite bjussig. Du måste säga... Okej, vi kör den här istället. Du måste... Nej, nu har du sagt det. Ja, okej. Okay. Men du måste du hade chansen, men det är inte mitt fel om du ställer frågan på fel sätt. Thomas, du ställer inga regler här inne. Vet du att min mamma undervisar i intervjuteknik? Hon kommer att bli jättebesviken på justitiereglerna. Mig. Kolla, nu justitiereglerna. Eller justitiereglerna. Ja, han bara kör nu. Det är som jävla omvänt. Ja, men kan du inte säga ett frikort i Sverige då? Nej. För om du underkänner Nicole Kidman... Nu fick du chansen. Jag är ledsen. Men du kan säga, vem tror du din fru har som frikort? Nej, det är jag någon aning. Alex skulle jag ha det. Alex Schulman. Och vad är för att jag har, dessutom har jag legat med din fru, men det kanske du vet om. Ja. Det får vi ta upp, du vill visst om det. Ja. Det får vi ta om efteråt. Okej, den här tvångsfrågan. Frikortet för Filippa Ramfeldt. Ja, och han sa ju att han ville ligga med Filippa Ramfeldt i någon intervju här häromdagen. Marcus misslyckades totalt och du också. Det här gick inte alls bra. Men du klarade det väl genom detta. Mm. Och det var inte jättesvårt faktiskt. Nej, det var okej. Och det var kul att vara här överhuvudtaget. Ja, tycker jag med. Det vi får veta... Han ljuger på min tvångsråd. Det tror jag också. Ja, men så kan det vara. Vill ni se mer av Thomas sitta på TV3 på onsdag 20? Och snart kommer din nya bok. När då ungefär? Utan pocketboken. När kommer nya deckaren? Ja, det vet nästa år. Nästa vår. April kanske. Som Hitler fick ny som. Tack Thomas. Tack så mycket. Tack Britta, tack Marcus. Vi ses igen om en vecka. Ha det bra. Hej.